Vandrade mornings, during the sun's cloud cool. Kan aldrig vända tillbaks. Det gör ont, men gå ändå. Du är här, men du kom som en grosshandlare. En grosshandlare? Vandrade mornings, dance at go. Jag tar om snövar i vårt hem. Oh shit! Vandren har ingenstans, bara vargen trivs bäst i öppna landskap. Vandren... Skuld! Vandjaren har ingenstans att gå när han tappat bort strandtofflor. Sen så la han kläderna på en sten och simma ut i vattnet och drunk. Han blev dränkt men flöt ändå. Kunde inte simma bra. Simma du när du kan. Jag ska fylla på min flaska. Jag vill ta min medicin idag så jag kan springa lite till. Jag ska också ta lite medicament oss. En helt ny Fabris. They call the rising sun.